Metall har beslutat att avsätta Ulf Karlström som fackklubbsordförande för SSAB i Luleå. Skälet är att han är aktiv lokalpolitiker för Sverigedemokraterna. Med mig för att prata mer om det här har jag då Magnus Persson, arbetsmarknadspolitisk talesperson och riksdagsledamot för Sverigedemokraterna. Välkommen hit. Tack så mycket, tack. Hur ser du på IF Metalls agerande? Jag ska väl inte säga att jag är förvånad. Det här är nästan förväntat mig, för det här är en linje man har drivit inom LO sedan tidigare. Vad menar du med det? Att det sedan tidigare? Ja, vi har ju en uteslutning till exempel från Transportarbetarförbundet för inte så länge sedan. Ett ärende som nu har gått till domstol som överklagat. Och man har ju varit väldigt, väldigt tydliga från LO att aktiva sverigedemokrater får inte inneha förtroendeposter. Och, så beskedet kom inte som en överraskning? Nej, absolut inte. Och jag ringde ju till Karlström här nu idag på morgonen och ville höra hans version av detta. Och är bara beklaga, för han är ju vald av medlemmarna på sin arbetsplats. Han har stöd av både medlemmarna men även av från företaget som tyckte han var ett bra val för att han skött sitt jobb väldigt bra. Och det visar bara att det handlar om politik, ingenting annat. Nej. Han är ju vald som ordförande av medlemmarna som du säger. Men får man lov att göra så inom ett fackförbund att köra över de demokratiska besluten på det här sättet? Ja, det de använder som argument är att är du aktiv sverigedemokrat så delar man inte synen om alla människors lika värde. Vad betyder det? Ja, det undrar jag också. För det är en fråga som jag har ställt till Socialdemokraterna väldigt, väldigt många gånger när de har försökt kleta det epitetet på mig. Och de kan aldrig svara på det. Jag är inte IF Metall heller, vad jag förstår. För det var i förbundsstyrelsen de har beslutat det här i Stockholm som har beslutat att han skulle avsättas som ordförande, förstår jag. Ja, precis. Och det vill säga att det bara handlar om politik. För vi ska vara väldigt, väldigt tydliga med att ledningen inom LO, de sitter i Socialdemokraternas verkställande utskott och i deras partistyrelse. Så det är direktiv därifrån som ligger bakom alla sådana här ärenden att Sverigedemokraterna ska hållas utanför ledningarna inom fackföreningarna för att man är rädda att tappa makten med fackföreningarna. Det är det handlar om. Det är styrt uppifrån och ner. Jajamän, det är politiska beslut uppifrån och ner hela vägen. Men får man avsätta någon på en politisk grund? Får man göra det i Sverige? Nej, egentligen inte, men man använder ju detta argumentet då att vi har en dålig människosyn mera som man har hittat på enbart för detta. Mm. Och det handlar, sen handlar det om rädsla från Socialdemokraterna också. De är ju rädda att tappa makten. Man har ju genom alla år sitt svenska löntagare som röstboskap som ska rätta in sig ledet och göra som det är tillsagda. Men idag har svenska löntagare börjat tänka själv. De tänker på hur samhället ser ut runt omkring dem, hur deras familjer drabbas med mera. Och det speglar sig också i hur de röstar. Mm. Idag är Socialdemokraterna minoritet inom LO till exempel. Mm. Men när de agerar så här, vad händer? Tror du att Socialdemokraterna kommer gynnas av det? Eller kommer det bli så att det är SD som kommer gynnas av ett sånt här beslut? Jag är ganska övertygad att Socialdemokraterna kommer missgynnas av detta. För vi ser ju en förändring här nu. Nu gjorde ju tidningen Arbetet en undersökning precis innan S-kongressen. Och där kom man fram till att endast var femte LO-medlem ställer sig bakom förslaget att skänka pengar till Socialdemokraternas valkassa. Ändå väljer LO-ledningen att köra över sina medlemmar och gick ut nyligen och sa att man skänker minst 30 miljoner plus utbildningsstöd för att informera sina medlemmar om hur hemska Sverigedemokraterna är. För det är det handlar om, ingenting annat. Man är rädda helt enkelt annat för att tappa sin maktbas. Och nu är det valår och då går ännu mer pengar från LO till Socialdemokraterna. Då kan man ju fråga sig, ställer LO-medlemmarna upp på det här? Varför fortsätter de vara medlem med LO när det går så mycket pengar till ett parti de inte sympatiserar med? Det har ju blivit så här tyvärr att ledningarna inom fackföreningarna sympatiserar med Socialdemokraterna. För ofta sitter de på politiska uppdrag. Man har ju tappat kontakten med folket på golvet. Det har blivit ett avstånd som blir tydligt långt. Va? Så är det bara. Sen är det ju också väldigt svårt, det är lätt att säga att man ska lämna facket, men det är inte så enkelt. För det handlar ju alltså om A-kassa, det handlar om att ha en gemensam förhandlingsrätt på sin arbetsplats. Men också lukrativa förmåner, till exempel inom försäkringar och banklån med mera som följer med medlemskapet inom facket. Va? Så att det här är en lite större grej än bara just den politiska delen. Men vad kan man göra? Skulle man kunna göra fackföreningarna opolitiska? Skulle det vara möjligt? Ja, det är ju en fråga som Sverigedemokraterna driver, för vi har varit väldigt, väldigt tydliga från dag ett att vi vill varken att Sverigedemokrater, Moderater eller Socialdemokrater ska störa fackföreningar politiskt, utan de ska vara politiskt obundna och drivas av sina medlemmar och kunna
driva de frågor man anser gagnar deras medlemmar, Britt. Vi ser hur danska LO har gjort, de har gjort på det viset. De valde att kliva av det politiska samarbetet och bli fristående. Och det vill vi att det ska, så ska det vara i Sverige också. Vi kommer dit här förr eller senare. Men tror du Socialdemokraterna kommer att släppa ifrån sig den makten som det faktiskt är att ha kontroll över fackförbunden? Tror du det kommer ske? Nej, de kommer inte göra det självmant. Det ser man ju också hur de agerar. Liksom. Men de väljer ju in fackordföranden i sina verkställande utskott, i sin partistyrelse. Ofta så ser man att efter avslutade uppdrag inom facket, ja, då hamnar de till exempel som riksdagsledamöter. Jag ser mitt eget utskott, till exempel arbetsmarknadsutskottet, Socialdemokraternas ledamöter i arbetsmarknadsutskottet. Det är gamla fackpampar allihop. Va? Så det hänger ihop som ett gigantiskt garnnystan allt det här, och det kommer att ta tid att ändra på detta. Mm. Men vad tycker du fackmedlemmarna ska göra? Ska de gå ur facket eller vad kan de göra? Ja, det tycker jag absolut inte. Vi står bakom den svenska modellen, Sverigedemokraterna, vi har varit väldigt, väldigt tydliga med. Och där är facket en del av den. Mm. Men det man ska göra det är att typ göra som man gjorde uppe i Luleå nu. Vet du. Man ska välja sina egna företrädare, man ska driva den frågan. Om det händer på fler och fler ställen till sist så klarar man inte av att utesluta dem allihop. Då måste de börja tänka i en annan väg. Och då måste LO kanske se sig i spegeln. Ska vi överleva som organisation? Då fick vi kanske knäppa av sossarna här nu och bli fristående. För det är dit vi är på väg. Det kommer att ta tid, men det är där vi kommer att landa. Det är jag ganska övertygad. Så ni kommer inte släppa Ulf Karlström? Ni kommer hjälpa honom att driva den här frågan vidare? Ja. När jag pratade med Ulf Karlström i morse så sa han, vill han jobba på och driva vidare så har han partiet bakom sig. Alla dagar är vika. Mm. Så det är SD som kommer... Ulf Karlström kan förvänta sig ett gott stöd av Sverigedemokraterna framöver? Jajamän, vi ställer upp för våra medlemmar. Det har vi alltid gjort. Det kommer vi fortsätta med att göra. Mm. Tack Magnus Persson och tack för att ni tittar på Riks. Hej allihopa och tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på våran kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp så tryck på ringklockan.